I den senaste videon i denna serie lärde vi oss att vissa ord kan uttalas på olika vis beroende på var man bor i Sverige. I svenskan finns det också ord vilka har två olika uttalsvarianter beroende på hur viktiga vi tycker att orden är i en mening. Låt mig ge dig ett exempel. Om vi tycker att alla ord i denna mening är viktiga säger vi jag är i staden idag. Då använder vi alltså jags, ärs, stadens och idags betonade former eftersom vi vill betona dem i meningen. Men om vi inte tycker att något ord i meningen är viktigare än något annat säger vi jag är i stan idag. Då använder vi alltså jags, ärs, stadens och idags obetonade former. Jag är stan idag. Eftersom vi inte vill betona något speciellt ord. Men låt oss säga att vi tycker att ordet jag är viktigare än de andra orden säger vi jag är i stan idag. Då väljer vi alltså bara att använda jags betonade variant jag. Och anger vi att vi tycker att är, staden och idag är mindre viktiga i meningen eftersom vi använder de obetonade varianterna är, stan och idag. Det finns förresten många ord vilka inte har två uttalsvarianter. Ordet i kan vi till exempel bara uttala på ett sätt. Y. Och om jag ska vara riktigt ärlig har de flesta orden i svenskan bara en uttalsvariant. Sammanfattat kan man säga att vi använder ett ords betonade form om vi tycker att ordet är viktigt i en mening. Jag är i stan idag. Vi väljer dock att använda den obetonade formen av ett ord om vi inte tycker att ordet är viktigare än meningens andra ord. Jag är i stan idag. Vi kan också använda ett ords obetonade form om vi vill säga någonting snabbt och ge meningen mer flyt. Jag är i stan idag. Så vilka ord har betonade och obetonade former? De orden ska jag ge dig just nu. Vi ska gå igenom de allra viktigaste som en uttalsövning. Så här har jag 11 ord. Och det enda du behöver göra är att säga varje ord efter mig. Alltså säga varje uttalsvariant efter mig. Låt oss börja. Ord nummer 1. Jag. Ja. Det. Det. Någon. Någon. Något. Något. Några. Några. Och. Och. Med. Med. Är. Är. Vara.
var. Sade. Sa. Och det sista ordet är idag. Idag. Under nästa lektion i denna serie tänker jag ge dig fler ord vilka har 2 uttalsvarianter. Du kanske känner till dem redan nu. Om du gör det skulle jag verkligen uppskatta om du skrev upp dem i kommentarsfältet under denna video. Om du tyckte att denna video hjälpte dig, ge den en tummen upp och prenumerera på min kanal. Se även denna serie från början. Nästa fredag är jag tillbaka med en ny video i min LGBTQ+-serie. Tills dess vill jag bara säga 3 saker. Tack för att du tittade. Ha en underbar dag och hej då!